Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt nummer ett, Tingeling RL. Tar hand om täten, följt av nummer tre, Valle EV. Som tredje följer nummer två, Cornet TJ. Fram det bakom nummer 10, Västerbo Puma, 6 Texas Elite. Vi har haft galopp för 8 Sasa Will. Som har tappat sina möjligheter samtidigt som nummer 1 Tingeling RL beger sig ur den första svängen. Galopp längre ner i kön för 11 Vidar Palema. Två i andra spår, nummer 10 Västerbo Puma, följt av nummer 6 Texas Elite. 500 meters passering på kilometertiden 16,8. Längre ner följer 12 Test Pilot, 5 Bright Memphis. Samtidigt som nummer 3 Valle EV uppvaktar ledande nummer 1 Tingeling RL. 3 Valle EV också på väg att ta över täten. Får på utsidan då nummer 10 Västerbo Puma. 1200 meter kvar här i kvällens sista lopp. Där framme nummer 3 Valle EV, 10 Västerbo Puma. Varvet på en 15,9. Varvet återstår där i rygg på ledaren 1 Tingeling RL, 3 på innen 2 Cornet TJ, andra spår 6 Texas Elite, 5 Bright Memphis. Följd av nummer 9 Gorgeous Lime, 12 Test Pilot. Vi har också där bakom i andra spår nummer 7 Triton Pride. Liksom sist i spår, i andra spår, nummer 11, Vidar Palema. Vi har dem ute på den bortre långsidan med 700 meter hem. 3 Valle EV, 10 Västerbo Puma är jämsides. Vi har där bakom nummer 1, Tingeling RL, som tredje, som fjärde, nummer 6, Texas Elite. Det är när vi ska in här i den sista svängen. Där framme så är det alltjämt nummer 3 Valle EV och nummer 10 Västerbo Puma. Fram som tredje längre ner nummer 5 Bright Memphis, längre ner provar nummer 12 Test Pilot. Likaså nummer 6 Texas Elite. Kommer vi vid upploppets början så har vi där invändigt Valle EV. Alltjämt med ett övertaget Tingeling RL följer det bakom i ryggen. Nummer 3 Valle EV följt av ett Tingeling RL. 3 Valle EV Andersson avslutar. Han är körd av Oskar Andersson. Ägd och uppfödd av Eva Wahl i Stockholm. Segertid 1:15,5. Tvåa var nummer 1 Tingeling RL.